Vid Mossholmens marina på Tjörn, han höll på att bygga en ny pir och körde fram och tillbaka med det tunga fordonet för att tippa sprängsten. Han arbetade hela tiden nära pirens kant, men hade inte en tanke på att något skulle kunna gå illa, men så började fordonets bakhjul glida ner i vattnet, sedan gick resten av förloppet snabbt. Jag hade inte en chans att göra något, allting gick blixtsnabbt, säger Martin, sjönk till botten. Plötsligt var fordonet, med Martin fast i gyttern, på väg mot havets botten. Han minns hur han krampaktigt höll i ratten medan han sjönk ner till 15 meters djup. Martin säger att tiden tills fordonet landade på botten kändes väldigt lång. Jag tänkte att jag skulle dö, att jag inte skulle klara mig. Snart stod dumpen på botten, hela fordonet var under ytan. Men väl nere på botten fann Martin en lösning. Han kom på att ett fönster inuti förarhytten gick att öppna. Det sista jag minns är att jag lyckades öppna fönstret, och att jag tog mig ut. Sedan minns jag ingenting mer. Det är bara svart, säger han, fröt med huvudet nedåt. Brottslagarna Kristoffer Alperud, 23, och Martin Larsson, 44, arbetade på ett tak i närheten och såg hela händelseförloppet. Kristoffer berättar att han upplevde läget som riskabelt redan innan fordonet åkte ner i vattnet. Han körde så nära hela tiden och det såg riskabelt ut. Var overkligt allting som hände sedan. Först när fordonet var helt under vatten insåg jag allvaret. Jag slutade tänka och bara gjorde, säger Kristoffer. Han ringde SOS och sprang ner till vattnet. När han fick syn på medvetslösa Martin, slängde han sig i vattnet tillsammans med kollegan Martin. Han berättade att de inte ens kände hur kallt det var. Jag tänkte bara på att han måste överleva. Det var det enda fokuset, säger Kristoffer. Kollegan Martin Larsson, 44, berättar i en intervju för att när han först såg Martin så flöt han i vattnet med ansiktet nedåt. Då skrek jag på honom, då ryckte han till med huvudet. Då slängde jag mig i jackan och simmade ut och hämtade honom med hjälp av Kristoffer. Med gemensam kraft lyckades de få upp Martin på land, men han andades inte. Tillsammans gjorde de allt de kunde för att få liv i honom. Vi slog på hans bröst och tänkte att det kanske var kört. Till slut vaknade Martin och började spy upp blod och vatten. Det var en sådan lättnad. Jag har aldrig varit så glad över att någon annan har andats, säger Kristoffer. Prisades Martin fördes till sjukhus i ambulans. Han hade vatten i lungorna och låg inlagd på sjukhuset i nästan 2 veckor. Idag är han fortfarande sjukskriven. Det tar sin tid, men jag mår bra under omständigheterna. Jag är tacksam. Plåtslagarna räddade mitt liv. Utan dem så hade jag varit död, säger han. Kristoffer och Martin har nu fått pris för sin gärning. De har fått utmärkelsen av Södra Bohusläns räddningstjänstförbund med motiveringen. Kristoffer Alperud och Martin Larsson har i och med sitt handlande högst troligt räddat livet på Martin Andersson. Dagens toppnyheter inrikes.